Varmt välkomna allihopa till denna fantastiska kväll. Jag är Manne Lindberg och jag driver Modejordnätverket tillsammans med min själsfrände och partner Maria Bertram. Jag vet att många av er är medlemmar i vårt nätverk. Och att många av er har följt oss under en lång tid på nätet och läst våra kanaliseringar. Deltagit i våra globala healing-sessioner för Moder Jord varje fullmåne. Och ja, jag vet att många av er har längtat efter den här kvällen. Och det har jag och Maria också gjort. Och nu blir det äntligen av. Vi har velat göra det här under en längre tid, men det har inte varit meningen förrän nu. Vi har inte haft något offentligt framträdande så här sedan 2009, då Maria gjorde kanaliseringar av gudomliga medvetandet. Men allting blir ju alltid som du ska, som det gudomliga medvetandet brukar säga i Marias kanaliseringar. Att allting är precis som det ska och allt kommer att bli just precis så som det ska bli. Och det är ju en sån här kosmisk, tidlös visdom som man kan ha hjälp av, tycker jag, för att påminna sig själv om det gudomliga perspektivet i allting. Ikväll så kommer Maria att kanalisera ett budskap från det gudomliga medvetandet, eller Gud. Medvetandet som genomsyrar allting, även oss själva. Och sen efter det så kommer jag berätta lite mer om Modejordnätverket. Och så kommer vi tillsammans genomföra en healing-session för Modejord. Välkommen till Maria Bertram, med en varm applåd! Hej, vad roligt att få se alla era ansikten framför mig. Hjärtligt välkomna. Jag tänkte börja med att berätta lite om min resa lite kort innan vi börjar. Jag har haft en bild på min näthinna hela eftermiddagen idag. Och jag har förstått att det är ett minne från min barndom som jag förstod att det är en mening jag ska berätta för er om. För att det har någonting med den här kanaliseringen att göra på något sätt. När jag började skolan när jag var 7 år så fick jag det stora ansvaret att gå själv till skolan. Det låg 5 minuter från där vi bodde. Och det var ju ett äventyr att få gå iväg själv på morgonen och se till att man kom i tid och så. Och även om skolan bara låg 5 minuter från där jag bodde så lyckades jag alltid komma för sent. Jag hade gott om tid på mig varje morgon. Och ändå så kom jag alltid för sent. Och min fröken, hon tyckte att jag var hopplös. Och det tyckte mamma också. Och de frågade ju, men vad gör du egentligen? Går du någonstans? Eller, nej. Jag bara är. Jag lyssnade på fåglarna. Jag undersökte vattendropparna som rann ner för grenarna på träden. Jag hoppade i pölarna. Och jag insåg att när fåglarna sjunger, då är det för att de vill säga någonting till oss. Fåglarna talade till mig. Och jag förstod då att de vuxna, de hörde inte fåglarna. Och de såg inte vattendropparna. Och de var aldrig närvarande i nuet. Utan de bara sprang efter klockan. Och då fick jag min första lektion i att om man ska få vara med i gemenskapen, om man ska få anses vara, ja, om man ska passa in, då måste man glömma bort allt det där. Så jag stängde ner mig själv. Jag stängde av. Precis som så många andra barn gör. Och började springa efter klockan jag också. Och glömde bort.
tappa bort den stora gåvan som det innebar att vara närvarande i nuet och att vara ett med evigheten. För den gåvan har alla barn, den har ni alla haft när ni också var små. Sen växte jag upp, jag pluggade, jag fick ett välbetalt jobb i Bryssel. Åkte dit, brände ut mig, gick rakt in i väggen och tänkte, vad är det egentligen jag håller på med? Det är ju någonting som är fel i mitt liv. Jag har precis allt det som man ska ha för att vara välanpassad och framgångsrik. Men jag är inte lycklig, det är någonting som saknas. Vad är det? Det var fel, det var som att jag var på fel plats. Vad håller jag på med egentligen? Vad är det jag springer ifrån? Och jag såg att ingen annan människa runt omkring mig heller var lycklig. Och det var så det hela började. Jag hade inte läst en enda andlig bok. Jag hade ingen som helst kontakt med den nyandliga världen, så att säga. Jag hade knappt ens satt min fot i en kyrka. Jag visste inte vad New Age-rörelsen knappt var för någonting. Jag hade aldrig hört talas om 2012. Jag visste att spådamer, men det var ju sådana som satt och spådde om framtiden. Men det tyckte jag var lite fånigt. Och om någon för 10 år sedan hade sagt till mig, okej, om 10 år kommer du stå på en scen och du kommer att vidarebefordra budskap från Gud och från rymdvarelser från andra civilisationer i kosmos. Det här har jag tänkt, nej, aldrig i livet. Är du tokig eller? Jo, men nu står jag ju faktiskt här. Så det är väldigt mycket som har hänt sedan dess. Jag började med healing. Och det som hände var att min mediala förmåga som har legat och slumrat under alla dessa år fullkomligt exploderade, eller aktiverades kan man säga, på bara några veckors tid. Och den allra världen, de var väldigt måna om att väcka mig. Jag vaknade en natt av att någon ryckte mig i axeln och drar mig upp i sängen. Och jag ser mig omkring, det finns ingen där. Min partner ligger och sover, men det finns ingen där. Jag tittar upp i taket och det är en stjärnhimmel i taket av små, små, små vita prickar. Och jag förstod att varje liten vit prick representerade en själ. Och jag hörde dem kalla på mig. Jag hörde hur de sa, Maria, nu måste du vakna. Nu är det dags att vakna. Och jag insåg att jag kan inte springa ifrån mig själv längre. Jag måste börja leva i sanning. Även om det är en utmaning och det är smärtsamt och det kan ju lite läskigt också, så måste jag börja leva i sanning. Och det var några månader senare som jag för första gången, medvetet i alla fall, kom i kontakt med det gudomliga medvetandet, eller Gud. Jag mediterade. Det var ett särskilt datum i Maya-kalendern, så det var väldigt starka energi just den dagen. Och jag går in i en väldigt djup meditation och helt plötsligt så är det en röst som talar till mig. Jag känner liksom att det är någon som lyfter mig i håret liksom. Att jag liksom slungas iväg någonstans som jag aldrig har varit förut. Och min skyddsängel följer med mig och vi färdas genom kosmos. Och vi flyger och flyger och flyger och vi hamnar längre och längre bort från jorden. Och sen så helt plötsligt så landar vi i någonting som ser ut som ett fyrkantigt rum. Och så inser jag helt plötsligt att det där rummet, det är mitt vardagsrum som jag sitter i just nu. Så jag var liksom tillbaka igen på samma plats. Och så är det en röst som säger till mig, jag finns i barnets gråt. Jag finns i grodynglet. Jag finns överallt. Jag finns inuti dig. Bortom tid och bortom rum. Och den här rösten ingav mig en känsla av fullständig total frid och harmoni. Och jag kände, åh, äntligen har jag hittat hem. Och då visste jag att det var Gud. För det var precis som att komma hem igen. Och jag tror att alla människor som upplever det här förstår precis vad jag
pratar om. För att jag tror att vi alla bär på den här kunskapen inom oss, den här vetskapen om vad Gud är. Och även om vi inte har haft den här kontakten i det här livet, så har vi haft det i andra liv. Och det var så min resa började. Jag fick veta att jag skulle starta ett nätverk. Att jag skulle hjälpa till i övergången till den nya tidsåldern. För att förbereda människorna och jorden. Och att vara med och skapa en ny värld efter övergången. Och att fungera som språkrör och vidarebefordra budskap till mänskligheten från det gudomliga medvetandet och även andra själar. Okej, det var lite grann om mig. Nu tänkte jag börja min kanaliseringssession. Jag kommer sätta mig ner och så kommer jag att förbereda mig en liten stund i tystnad innan jag börjar. Mitt älskade människobarn. Jag talar till er från en plats bortom tid och bortom rum. Jag finns mitt bland er. Jag finns inuti era hjärtan. Om ni sätter er ner och stillar era tankar och allt oväsen i era inre, så kan ni höra mig. Jag talar till er. Jag talar till er allihopa, varje dag. Men det är inte alla av er som lyssnar. Men ni ska veta att jag ger aldrig upp. Jag finns alltid där för er, tålmodigt väntande på att ni återigen ska vända er till mig och öppna upp dörren, era hjärtan, som leder er till mig. Vägen dit är inte lång, och den är inte svår. Den finns här och nu, i nuet, i det djupaste av det allra djupaste av nuet. Det liv ni lever idag hindrar er från att uppleva mig. Ni springer, ni skyndar. Ni lever i prestation, i oro, i smärta, i rädsla, i brist och i konflikt. Ni lever i känslomässiga och mentala fängelser som har gjort er lomhörda
och som har gjort er blinda. Inför att se och höra. Alla de mirakel som utspelar sig runt omkring er. Det så kallade förnuftet och rationaliteten ligger som ett dämpande täcke över era huvuden. Och ni har alla, precis som Maria berättade i sin anekdot från hennes barndom, en gång själva som små vänt mig ryggen, känt att det inte har funnits utrymme för er att få vara de ni sanningen är, gudomliga, skapande varelser, gränslösa, kreativa, älskande, fantastiska. Ni är fantastiska. Ni är gränslösa. Det finns ingenting som ni inte kan göra. Och jag älskar er. Mina älskade människobarn, jag älskar er villkorslöst. Och ni behöver inte vara någonting särskilt. Ni behöver inte göra någonting särskilt. Ni behöver inte prestera någonting. Ha en särskild titel. Tjäna pengar. Kunna någonting särskilt för att vara älskade. Ni är fulländade bara genom ert varande, bara genom er existens. Glöm aldrig det. Ni behöver inte uppnå någonting särskilt för att ha ett värde. Och för att ha en rättighet att få leva och vistas på jorden och ta upp er rättmätiga plats. Ni har inte kommit till jorden för att kämpa. För att kriga. För att lida. Och för att vara ständigt rädda. Ni har fötts till jorden för att älska, för att skapa, för att njuta och för att leka. Och var och en av er bär på en oändlig kapacitet till skapande, till liv, till nya lösningar. Var och en av er bär ett frö inom er till den nya världen som håller på att skapas. Ni bär lösningarna inom er. Och var och en av er har en särskild uppgift att fylla i ert nuvarande liv. Det finns en anledning till att ni har fötts just här och just nu. Och att ni har kommit just hit ikväll. Ingenting sker av en slump. Det finns ingen slump.
Det finns inga olyckshändelser. Det finns ingen tur. Utan allting som sker och kommer att ske, sker av en anledning. Och var och en av er har särskilda uppgifter och särskilda gåvor. Många av dem har ni ännu inte upptäckt. De ligger slumrande inom er. Ni har en oändlig potential. Men ni behöver ta er tid för att börja upptäcka den potentialen och att ta er själva på allvar och att börja lyssna på er inre röst. Att leva i kärlek och sanning och ödmjukhet betyder inte att man ska göra sig själv liten, som så många tror. Tvärtom, det handlar om att inse sin egen storhet. Att gömma sig själv är rätt enkelt, men att våga stå upp för sin egen storhet och sin egen gudomlighet är skrämmande. Och jag vill uppmana er till: våga visa vilka ni är. Öppna upp er sanna potential. Blomma ut och bli till dem ni egentligen är. Barnen på jorden är fantastiska varelser. Med så mycket kärlek. Så mycket närvaro. Så mycket gudomlig närvaro och kärlek och glädje i sig. Tillit. Kreativitet. Och tyvärr så stängs det här ner. När åren går. Genom att barnen är med om någonting som kallas för uppfostran. Och skolgång och undervisning. Jag förstår att det här kan låta svårt för er att förstå vad jag menar. Eftersom det här är en så självklar del av ert samhälle och av era värderingar. Men ni måste se att barnen är redan färdiga när de föds. De behöver inte lära sig någonting. De vet redan allt. Det finns ingen som befinner sig närmare Gud och det gudomliga än det nyfödda barnet. Det är vi människor allihopa tillsammans med mig. Som behöver lära oss av barnet. Jag talar som allra klarast genom det nyfödda barnet. Det finns ingen som besitter så stor visdom som ett spädbarn. Det är vi som skulle behöva gå i skola hos barnen och lära oss att leka. Och lära oss att känna glädje, gränslöshet och närvaro i nuet. Naturligtvis så är det bra att ge barn vägledning. Men det är inte samma sak. Naturligtvis så kan det vara bra att lära sig att läsa och skriva. Det är inte det här handlar om. Utan det handlar om hur samhället är uppbyggt. Ni har skapat en värld
av små lådor. En värld i separation. Där ni rutar in tillvaron genom tiden. Där barnen har vissa tider de måste följa. Där de har vissa ämnen som sedan avbryts av andra ämnen. De separeras från sina föräldrar, sina syskon, sina anhöriga. Och föds ihop med andra jämnåriga. Skolsystemet skapar en värld där barnen hamnar i hierarkier gentemot varandra och inte får den närvaro och den vägledning från sina familjer och sina nära anhöriga som de behöver. Föräldrarna i sin tur sitter i lådan bredvid. De går till sina arbetsplatser och är indelade i sina hierarkier, isolerade från de ni älskar. Barnen blir utestängda från de vuxnas värld och känner sig ofta som att de inte får vara med. Att de inte har en viktig roll att uppfylla. Som att de nästan är på någon slags förvaring. Och föräldrarna går omkring med ständigt dåligt samvete. För att de inte har tid med sina barn. Och alla andra miljontals, tusentals projekt som ska skötas i våran värld. Ni har byggt er en värld av väldigt mycket måsten. Ni har byggt er en värld av väldigt mycket ansvar, regler, sociala förväntningar. Ni har i er del av världen, i den så kallade rika delen av världen, en väldigt hög social standard. Där många människor, inte alla, men många, har det väldigt bra. Och trots er höga materiella standard, så har ni bara mindre och mindre av det som är viktigast, det vill säga tid. Förmågan att vara närvarande i nuet och kunna släppa tiden. Så länge ni fortsätter att motarbeta det gudomliga flödet och tidlösheten genom att ruta in era liv i tid och klockslag, så kommer ni att få springa fortare och fortare och fortare. Och er tidsbrist kommer att bli större och större. Och pressen på er kommer att bli starkare och starkare. Det kommer aldrig ta slut. Förrän ni ändå kollapsar. Och någonting ger vika, för någonting måste ge vika. Eftersom ni lever i kamp. Ni kämpar emot er egen inre sanning. Och det som är för människan det naturliga sättet att leva. Ni lever era liv i ständig motvind.
Det här rationella, förnuftiga förhållningssättet till livet, till tiden och tillvaron. Sättet att dela in, att separera in livet i olika enheter. Att skapa hierarkier. Att skilja mellan känsla och förnuft. Och att förtränga sin intuition. Har skapat en värld som inte är mänsklig. Och mänskligheten håller på att begå kollektivt självmord. Om ni fortsätter på den utstakade vägen. Men det här vet ni redan om. Men ni har ett val. Ni kan skapa förändring. Och det är här er egen storhet kommer in. Därför att ni kan skapa förändring genom att börja förändra era egna liv. Minns, ni är gudomliga varelser. Ni är alla ett. Ni är ett med varandra i hela mänskligheten. Ni är ett med jorden och ni är ett med oändligheten. Det betyder att det ni gör påverkar alla andra. Och allt det gudomliga ljus ni skapar genom att öppna upp er för det högsta gudomliga. Att öppna upp era hjärtan och skapa förändring i era liv skapar också förändring i andra människors liv och skapar förändring på jorden. Därför att huvudanledningen till att jorden mår så dåligt idag och inte står ut med människans behandling av henne är mänsklighetens låga andliga utvecklingsnivå. Mänskligheten och jorden delar karma. Och när människorna lever i separation, i konflikt och krig, hat. En värld där den enes död är den andres levebröd. Den världen skapar ett enormt, de energierna som skapas i den här världen ger ett enormt lidande för jorden. Ni är alla ett. När jorden lider så lider även ni. Ni kan inte särskilja er själva från henne. Därför att hon är ett med er. Hon är ett med eran aura. Och ni har kommit till jorden för att fungera som hennes väktare. Att hela henne och att hela er själva. Det är eran grundläggande uppgift på jorden. Och det här kände människan till för tusentals år sedan. Men det har hon glömt bort längs vägen. Jag vet att många människor undrar, vad kan jag göra? Det spelar ju ingen roll. Det är mycket ni kan göra. Därför att all förändring börjar någonstans. Och det är som en lavin som växer och blir större och större och som forsar ner för bergstupet med allt större kraft. En enda människa, en enda upplyst människosjäl på jorden kan rädda resten av jorden. Så stora är ni. Sån fantastisk potential har människan. Det är som att ni ligger och sover. Omedvetna om er egentliga potential. Och det som sker runt omkring er.
som att ni inte ser vad det är som håller på att hända. Ni tror att ni först måste vänta på att andra människor ska börja skapa förändring. Och att ni är kraftlösa och maktlösa. Ingenting är längre från sanningen. Ni har kraften inom räckhåll. Det enda ni behöver göra är att koppla, istället för att koppla upp er, koppla ner er mot jordens inre. Hela er kraftkanal som hela mänskligheten har haft intakt en gång i tiden, men som rubbades och satte hela jorden och hela mänskligheten ur balans. Alla svar på mänsklighetens problem finns i jordens inre. All medvetandehöjning måste ske genom nedkopplingen till jordens inre, genom jordandet. Varenda människa som lever på jorden är förbunden med jordens energinätverk. Och vi är också förbundna allihopa tillsammans. Jag är förbunden med var och en av er. Jag verkar igenom var och en av er. Men när ni håller er stängda så kan jag inte göra min röst hörd. Ni är alla förbundna med hela oändligheten och allt annat levande liv på jorden och i kosmos. Ni är uppkopplade emot varenda planet, varenda galax, varenda levande själ i hela oändligheten. Det finns miljontals civilisationer enbart i det här kosmoset. Enbart i ert universum. Och det är inte det enda universumet som existerar. Det finns otaliga fler. Och ni är alla ett. På den högsta nivån är ni alla ett. Och ni är alla ett med mig. Och vi hör alla samman. Det ni behöver göra är att öppna dörren. Och släppa in mig. Och lyssna på mig. När jag talar så är det er högsta gudomliga sida som talar. Det är ert eget högre jag. Den delen av er själva som är odödlig, allvetande. Den delen av er själ som aldrig förändras. Och det är genom era högre jag som ni är förbundna till mig. När ni lyssnar på er inre röst och hör er inre röst tala, så är det jag som talar till er. Därför att jag är ni och ni är jag. Det är ni som är Gud. Gud bor i alla era hjärtan. Gud är ingenting separerat från er. Gud är enhet
och vi är alla ett. Det kommer inte att komma en messias och rädda er. Det är ni som ska rädda er själva. Det är ni som kommer. Och när ni målar en tavla, när ni lagar en god maträtt, när ni planterar blommor i trädgården, eller städar i garaget, eller leker med era barn och era barnbarn, skrattar och skojar med er familj eller era grannar, så är ni gudomliga skapande varelser, både i det lilla som i det stora. Allt det ni gör är viktigt och fyller en funktion och är en del av oändligheten. Se inte er själva som små och betydelselösa. För det är inte sant. Som i det lilla såväl som i det stora. Allt hör samman och allt är ett. Och allt har betydelse. Och det finns ingenting som kan hindra er från att uppleva mig. Och uppleva er oändlighet. Och att leva i gudomlig frid. Utom er själva. Kom ihåg att alla hinder i den yttre verkligheten enbart är speglingar av de hinder ni bär på era inre. Ni kan göra precis vad ni vill. Det finns inga begränsningar. Det här är någonting som ni har lurats till att tro. Som ni får lära er i skolan. Så här ska man göra, så här får man inte göra. Det här är förbjudet och det går inte. Det går absolut inte. Men det är inte sant. För ni skapar er egen verklighet. Ni är Gud. Och genom att frigöra er från era inre fängelsen och föreställningar om det går inte, det är omöjligt, det är farligt. Men jag kan ju inte. Och så vidare, så vidare. Kan ni öppna upp er kapacitet, er förmåga på en högre nivå? Steg för steg kan ni börja transformera er själva. Transformera era liv och skapa möjligheter som inte har funnits där tidigare. Det är möjligt. Men det kräver fokus, det kräver arbete. Det kräver medvetet arbete med era tankar och ett förhållningssätt till verkligheten. Det kräver att ni börjar ägna det i era liv som faktiskt är viktigast. Och det är en egen andlig utveckling. Ni har lurats till att tro. Ert system premierar er att göra precis allt det som leder er, som gör att ni står som mest stilla. Och det som leder er som mest framåt anses vara onödigt, lite fånigt och någonting som många till och med skäms för eller har svårt att stå upp för. Det är lite flummigt. Med andlig utveckling. Ni lever som i upp- och nervända världen. Men det är precis tvärtom. Det är det som pågår i era inre som är det viktiga. Därför att det är det som skapar er yttre verklighet.
Och så länge ni går omkring med övertygelsen om jag kan aldrig få äkta kärlek. Jag kan aldrig få det jag behöver. Det är omöjligt för mig att få nära vänner. Jag kommer alltid att vara fattig. Jag kommer aldrig någonsin att få det jag vill, för det går inte. Så länge ni lever med de här negativa övertygelserna så kommer de att fortsätta att forma era liv. Och det kommer inte spela någon roll hur mycket ni kämpar i den fysiska verkligheten för att förändra. Så länge ni behåller övertygelsen i era inre så kommer de att fortsätta att skapa och forma era liv. Därför måste ni börja rensa. Ni måste börja syna era inre övertygelser om verkligheten. Vad är det ni förväntar er? Vad är era grundläggande trosföreställningar om verkligheten? Om ni förväntar er kärlek, överflöd, lycka, hjälpsamhet, generositet, tillit, ödmjukhet, sanning, överflöd, lätthet, glädje. Då är det precis det ni kommer att få. Och ingenting kommer längre kunna hindra er. Om ni förväntar er hinder, svårigheter, lidande, brist, nöd, rädsla, fara, oro, praktiskt krångel, elakheter, missundsamhet, kniven i ryggen. Man kan inte lita på folk. Då är det ni kommer att få. Ni skapar er egen verklighet varje dag, i varje tanke, i varje sekund, i varje handling. Och jag vet, jag förstår att det inte är lätt att ändra på det här. Det är ingenting som man gör på en kafferast. Men det jag säger till er är att det går. Men det kräver arbete, det kräver fokus. Det kräver medvetenhet. Det kräver att ni arbetar med er själva i er vardag. Varje dag. Är det som ni kallar varje dag? Tiden finns inte, tiden är en illusion. När vi går in i den nya andliga tidsåldern så kommer saker och ting att börja förändras. Förutsättningarna för livet på jorden kommer att förändras. Energinivåerna på jorden kommer att förändras. Det är stora vågor av ljus som sveper in över jorden. Och de kommer komma i all större kraft fram till själva övergången. Och här vill jag poängtera för er att det finns inget spikat datum för övergången. Så att det tjänar ingenting till att stirra sig blind på ett datum eller ett årtal, för så är inte fallet. Utan det är som ett fönster som har öppnats. Så inom ett visst antal år kommer övergången att ske. Men det är inte alls så att det nödvändigtvis kommer ske 2011 eller 2012. Utan med största sannolikhet kommer det att ske senare. Men det är inte bestämt. Eftersom framtiden är inte huggen i sten. Eftersom ni är med och skapar den hela tiden. Varje människa har fri vilja. Och varje varelse i hela oändligheten har fri vilja och är med och skapar den rörelse som sker framåt. Den gudomliga flöde av energier som skapar det ni kallar för verklighet. Och det finns alltså inte helt bestämt heller hur övergången kommer ske.
Det är inte så att det går att visa er en karta över hur jorden kommer att se ut efteråt eller exakt vad som kommer att ske och i vilken ordning. Så är alltså inte fallet, utan det är ni med och skapar. Och ni kan påverka det. Det kommer att ske en övergång. Och den kommer att bli en stor utmaning för både jorden och mänskligheten. Det är säkert. Det kan inte förändras. Men hur det går till, det är inte bestämt. Det kan ni vara med och påverka. Inse er storhet. Inse att ni är viktiga. Det är dags att vakna nu ur törnrosasömnen. Energihöjningen som kommer att ske på jorden i och med övergången och inträdet i den femte dimensionen kommer som sagt att innebära nya förutsättningar för livet på jorden. Det innebär att den universella lagen om orsak och verkan kommer att stärkas ytterligare. Det här innebär att människan i allt större utsträckning kommer att få tillbaka precis just det hon sänder ut. Det vill säga allt det ni sänder ut får ni tillbaka. Allt ifrån det ni tänker, era trosföreställningar, era övertygelser, era känslor, till era handlingar och dagliga val. Alla de val ni gör varje dag kommer att leda till direkta effekter på ett mycket, mycket mer direkt och genomgripande och kraftfullt sätt än vad som har skett hittills. Det innebär också strålning från kärnkraftverk, atomvapenprovsprängningar, krig, svält och så vidare. Allt det här kommer att ge direkta effekter. Både för jorden och människan. Ni måste medvetandegöra er och se vad det är ni sänder ut. Eftersom allt det ni sänder ut kommer ni få tillbaka. Fundera över vad är det ni egentligen ni äter. Om ni dödar ett djur för att äta upp det, vad betyder då det? Att ni sänder ut en negativ energi som ni sen får ta konsekvenserna av. Det här handlar inte om moral och etik. Moral och etik finns inte. Det är mänskliga illusioner. Det handlar om orsak och verkan. Det handlar om kärlek eller separation. Vad är kärlek och vad är separation? Och jag skulle vilja råda er till att ni i er vardag funderar över alla de beslut ni fattar. Är det här ett kärleksfullt beslut eller är det ett beslut fattat i rädsla och separation? Syna er själva och era handlingar, såväl som i det lilla som i det stora. Det här kommer att innebära att när lagen om orsak och verkan stärks på jorden så kommer samhällsstrukturerna att börja rasa. Eftersom era samhällsstrukturer bygger på separation, brist, hierarki, konflikt. Egoism. Ett företag som tjänar pengar på att sälja sina varor kommer helt enkelt inte kunna överleva. Ingen form av penningbaserad ekonomi kommer att kunna leva längre. Kommer att kunna överleva i de här nya energierna.
När ni ger någonting till en annan människa och förväntar er någonting tillbaka, så betyder det att ni utför en villkorad handling. Det vill säga att ni ingår en affärsöverenskommelse. Inga sådana affärsöverenskommelser kommer längre i förlängningen att vara möjliga. Eftersom allt det ni sänder ut får ni tillbaka. Om man försöker tjäna pengar på andra, då kommer ju de i sin tur också försöka tjäna pengar på er. Och vad blir det? Jo, plus minus noll. Den enda vägen för mänskligheten att gå vidare från det här är att släppa taget om det gamla ekonomiska systemet. Ni har möjligheten att skapa en värld i överflöd där det finns nog av allt för alla. Ni har tutats i att det här systemet är det enda som fungerar. När ni börjar öppna upp er inför kosmos oändlighet och börjar få kontakt med andra civilisationer, så kommer ni att upptäcka att det fungerar alldeles utmärkt att leva helt utan pengar, där alla får precis det de vill ha. Och att det skapar samhällen i överflöd, helt utan konflikter och krig. Samhällen i enhet och kärlek. Och när de här andra civilisationerna kommer att börja besöka er på jorden, så kommer ni också få den inspiration ni behöver för att kunna se möjligheterna. Och se, det här är verkligen möjligt. Vi har lurat oss själva, vi har lurats in i en liten trång fängelsecell där vi har suttit så länge. Vi har trott att det här är det enda möjliga systemet som fungerar, men det är inte så. När ni släpper taget om bristtänkandet och separationen, att separera människor, placera dem i olika fack och säga att vissa är mer värda än andra, vissa är mer produktiva än andra. När ni släpper hela det tankesättet och säger vi har alla ett grundläggande värde oavsett vad vi skapar och vad vi producerar. Vi är värda något bara för att vi existerar. Då kommer ni kunna skapa ett samhälle i överflöd där det finns precis allt det alla behöver. Låter det omöjligt? Och det kan jag säga, det är det inte. När människan öppnar upp hennes gränslösa potential, när hon blir ett med sin egen sanning, när hon öppnar sitt hjärta, när hon får vara den hon egentligen är och slipper alla sociala förväntningar och regler och fängelseceller som hon har placerats i under hela sin existens. När hon får vara den hon egentligen är och skapa det som hon alltid har drömt om att skapa. Då kommer hon inte längre att avsky sitt arbete. Utan hon kommer att kunna arbeta med glädje, för det kommer vara hennes fria val. Arbetet kommer inte längre ses som någonting separerat från resten av hennes liv. Utan allting kommer fungera som en enhet. Allting hör samman. Där man lever tillsammans. I grupper av människor. I kärlek och glädje och samarbete. Där man ger och tar. Där alla är delaktiga. Alla får plats. Alla får vara som de är. Och ge av det de har att bidra med. Och när människor börjar öppna upp sin potential. När hon får möjlighet att blomma ut.
och bli till den hon verkligen är, då händer det mirakel. Ni lever i en värld idag som stänger in och förminskar er själva och gör er mindre än de ni är. Sluta förminska er själva, sluta gömma er själva. Sluta med att baktala er själva. Hela era hjärtan. För att ni ska kunna leva med öppet hjärta så måste ni hela era hjärtan. Hela er inre smärta och era inre begränsningar. Hela alla era negativa föreställningar om er själva. Och era negativa trosföreställningar om er värld. Och om livet. Det är ett stort arbete som kräver fokus. Ni behöver förbereda er för energiflödet som kommer att svepa in över jorden. Alla vågor som sveper in över jorden varje dag, varje månad, varje år. Fram tills den stora övergången. Ni behöver arbeta med er själva för att höja er energinivå så att ni kan hantera övergångens energiflöden. Ingen människa kommer komma undan. Och det finns inget sätt att komma undan. Det är genom pengar eller murar eller på något sätt. Det är inte så, utan alla står lika inför energiflödet. Alla står lika inför övergången. Det finns inga hierarkier i världen som kommer att kunna hindra det här. Och vi måste tillsammans arbeta allihopa och återskapa våran enhet. Jag älskar er och jag vill så gärna vägleda er och vara ett med er. Men ni måste våga ta steget och öppna upp er inför mig. Och det är inte någonting jag kräver av er. Det behövs inga kyrkor, det behövs inga biblar. Det här har ingenting med religion att göra. Religion är ett mänskligt påfund, det har inte med mig att göra. Ni behöver inte leva på något särskilt sätt eller göra något särskilt egentligen. Allt det ni behöver göra är att lyssna på er inre röst. Vad som är rätt för er. Varje människas väg kommer att se annorlunda ut. Det finns ingen modell som passar alla. Utan det jag vill uppmana er till, det är att lyssna på er själva. Vad som är rätt för just er. Vad som är rätt väg att gå för just er. Våga öppna upp er för er inre gudomlighet. För jag finns med er hela vägen. Ni behöver inte gå några dyra kurser. Ni behöver inte spendera en enda krona på er andliga utveckling om ni inte vill. Allt det ni behöver är att lyssna. Att arbeta med att vara närvarande i nuet. Och att kanalisera energi från jordens inre. Det kostar ingenting. Och det är viktigt att förstå att det är inga pengar i världen som kommer kunna rädda människor ur det här. Utan det är er kapacitet, er förmåga att öppna upp er för det gudomliga.
att öppna era hjärtan och förbereda er för det här energiflödet som kommer att göra skillnaden. Våga tänk tanken. Nu ställer jag mig upp och går. Nu är det dags för mig att skapa förändring i mitt liv. Börja i det lilla. Börja med det som gör skillnad. Era tankar. Era förväntningar. Och var inte rädda. Övergången till den nya tidsåldern kommer att bli mycket prövande för hela mänskligheten. Och det kommer att bli smärtsamt för väldigt många människor. Det kommer att bli smärtsamt för alla människor som lever på jorden. Och det här är en del av processen. Det är viktigt att ni förstår det. Det här är en del av reningen. Den stora reningen som håller på att ske. Av jordens och mänsklighetens karma. Och den kommer ni inte undan. Det här är någonting som vi tillsammans måste gå igenom. Därför att jag är med er hela vägen. Jag lämnar er aldrig. Och vad som än händer så vet ni att jag alltid kommer finnas där för er. Och ni kan alltid kontakta mig. Känn hur ni vaggas sakta fram och tillbaka. Ni vaggar som i en gunga omgiven av vitt ljus. Det är jag som vaggar er. Släpp taget och låt det föras med. Hör hjärtat slå. Hör hjärtslagen. Det är Moder Jords hjärta. Det är jag som talar till er genom jorden. Föreställ er att ni befinner er i en livmoder. Och det är varmt. Och det är skönt. Det är tryggt. Och ni går in i det allra djupaste av alla nu. Hela vägen in till nollpunkten. Känn hur ni domnar bort.
känner ni omfamnas av fullständig villkorslös kärlek. Bortom tid och bortom rum. Och här finns ingen kamp, ingen stress, bara harmoni, kärlek och ren sanning. Här är ni fullkomligt trygga. Det finns ingenting som kan skada er. Ni är odödliga. Ni är gudomliga, oändliga själar på resa genom oändlighetens. I det gudomliga havet, det gudomliga eldhavet av överflöd, kärlek och harmoni. Släpp taget och låt er omfamnas av energierna. Känn hur ni vaggar sakta fram och tillbaka. Kom ihåg att vad som än händer så är allt precis som det ska. Och allt kommer att bli precis så som det ska bli. Och det finns ingenting att vara rädd för. Det finns ingenting som kan skada er. Därför att ni är oändliga. Ni är odödliga. Just nu befinner ni er i en fysisk kropp här på jorden. Ni har levt i många andra fysiska kroppar innan dess. Och ni kommer att leva i många andra fysiska kroppar efter det här. Ni har kommit till jorden för att älska och att skina. Att skina ett ljus ut över jorden. Att hela och rena jorden. Och att hjälpa andra människor att vakna åt hela och rena jorden och sig själva. Ni är alla innerst inne ljusarbetare. På väg mot ljuset. Och ni har alla kommit till jorden för att skina med ert ljus. Er sanning och er kärlek. Glöm inte det. Och vad som än sker kan ingen någonsin ta ifrån er ert ljus och er kärlek. Ha tillit, öppna era hjärtan och lev era liv i tillit. Därför att när ni lever i kärlek så drar ni också till er kärlek.
era vänner från andra civilisationer finns här ibland er, ibland oss på jorden. Även om de inte så ofta ger sig till känna. De finns överallt. Om ni tittar upp i skyn så kommer ni förr eller senare att upptäcka tecken på att de är här. De ser era auror, de kan se vilka av er som har arbetat med er andliga utveckling och börjat öppna upp er för högre dimensioner av verkligheten. Och de står till ett förfogande, de vill så gärna hjälpa er och vägleda er på denna svåra resa genom den övergång som håller på att ske. Och de vill så gärna dela med sig av sina kunskaper. Ge andlig vägledning, ge kärlek och healing till er. Var inte rädda. De kommer med kärlek i sina hjärtan. De har kommit för att visa er vägen till ett högre medvetande tillstånd. Till ett nytt sätt att leva. Till den nya världen som väntar. I den nya andliga tidsåldern. För ingenting kommer någonsin bli sig likt igen. När alla gamla hierarkier, organisationer och strukturer har rasat. Så ger det er möjligheten att börja bygga upp någonting nytt. Någonting gudomligt. Någonting som är i harmoni med er inre gudomlighet istället för att bygga en värld som går emot er inre gudomlighet. Ni har världens chans att börja om från början och att skapa någonting fantastiskt. En ny värld kommer att skapas och möjligheterna kommer att vara fantastiska. Dessa andra civilisationer kommer för att hjälpa er, även också praktiskt, att hjälpa er att skapa nya sätt att producera mat, att utveckla fri energi. Och även längre fram när mänskligheten är redo för också att hjälpa er att utveckla er egen teknologi för att börja resa. I kosmos och att besöka andra sidan oändligheten. När ni är redo för det. Men det är en bit kvar tills dess. Klimatet på jorden kommer att förändras. Det kommer att ske väldigt mycket naturkatastrofer på jorden. Det här som har skett fram tills nu, till exempel i Japan, har bara början. Och det måste ni vara beredda på. Att det kommer att ske mycket värre saker än så. Men det här är en del av den utrensningsprocess som mänskligheten och jorden går igenom. Och jorden har så otroligt mycket negativa energier och blockeringar i sitt energisystem. Likväl som människorna har. Så måste rensas ut. Och det är därför det blir de här våldsamma reaktionerna. Ni kan dämpa de här reaktionerna. Ni kan vara med att skapa förutsättningarna för en mindre smärtsam övergång. Det går inte att stoppa övergången. Det går inte att stoppa naturkatastroferna. De kommer att komma. Men det går att skapa så bra förutsättningar som möjligt. Och det gör ni genom att förbereda er själva. Att arbeta med er egen andliga utveckling dagligen. Och att hjälpa till att sända healing till jorden. Sverige kommer att bli ett centrum. Ett andligt centrum på jorden.
den nya världen utgår ifrån. Ni kommer att få ett varmare klimat. Det kommer successivt att bli varmare och varmare i Sverige under de kommande generationerna. Och redan under er livstid så kommer ni att uppleva stora förändringar i klimatet i Sverige. Ni kommer att få ett medelhavsklimat. Men under själva övergången kommer det att bli tvärtom. Det vill säga det kan bli väldigt, väldigt varmt, väldigt, väldigt kallt. Och väldigt stora förändringar i vädret. Och lite våldsamma förändringar. Exakt hur det kommer att bli, det vet vi inte. Det kan jag inte ens jag svara på. Eftersom det är ni som skapar er egen verklighet. Jag ger er förutsättningarna. Men exakt vad som kommer att ske, det vet ingen. Det kommer det gudomliga flödet att utvisa. Men ni är del av det gudomliga flödet. Och ni är en del av det som sker. Men var inte rädda. Det finns ingenting att vara rädd för. Lev era liv i kärlek. Arbeta med att övervinna era rädslor. Möt era rädslor. Förneka. Träng inte undan rädslorna. Förneka inte att ni är rädda, att ni känner oro inför det som kommer och ska. Utan arbeta med det. Skapa, återskapa er egen grundtrygghet. Jorda er själva. Träng bara inte undan och säg, nej men det där kan jag inte göra någonting åt. Jo, det kan ni visst. Kom ihåg, ni skapar er egen verklighet. Den nya andliga tidsåldern innebär också att ett förhållningssätt till barnen kommer att förändras. Ett förhållningssätt till varandra. Eftersom det innebär att det kommer inte att gå att leva på jorden längre efter övergången till den femte dimensionen utan öppet hjärta. Det kommer inte längre vara möjligt att leva kvar i separations- och konfliktsmentaliteten längre. Det kommer inte längre att vara energimässigt möjligt att stanna kvar i det förhållningssättet. För att kunna leva vidare så behöver mänskligheten öppna sina hjärtan och leva hjärtbaserat istället för här uppe och utgå ifrån förnuftet. Det funkar inte längre. Sanningen finner ni inte i förnuftet, utan sanningen finner ni i era hjärtan. Och nya möjligheter kommer skapas för er. Att skapa samhällen där ni har större möjlighet till fri kreativitet, fri kreativt skapande och utveckling. Samarbete. Där barn får utrymme och möjlighet att blomma ut istället för att bli nedtystade. En värld där människor inte längre lever i energiobalans. Mycket av de konflikter och problem och hinder som ni människor upplever idag på jorden är kopplade till den enorma obalans, energiobalans som sker på jorden idag. Det ska ni vara medvetna om.
När ni lever från era hjärtan och lever i harmoni. När ni har bearbetat er karma. All den smärta ni bär på. När ni har försonat er med er själva. Och börjat älska er själva villkorslöst. Så kommer ni också frigöra er själva på väldigt många plan. Mycket av det som ni upplever som konflikter i vardag idag kommer inte att störa er längre. Ni kommer inte längre ha behov av att trösta er själva med mat och vackra nyrenoverade kök och dyra saker. Barnen kommer att bli mer harmoniska och glada eftersom de kommer kunna få den jordning de behöver. Och ni kommer få den jordning ni behöver. Människor kommer att vara mycket mer friska och harmoniska och kärleksfulla mot varandra. Eftersom det är i människans natur att vara kärleksfull och harmonisk. Människans grundläggande natur är inte att vara krigisk. Det är inte sant. Ni är gudomliga. Ni är kärlek. Och när ni lösgör alla de knutar som ni har, alla rädslor, alla hindrande tankar, jag duger inte, jag är inte bra nog. Jag kan aldrig bli älskad. Jag får inte vara med. Jag kan inte vara mig själv. Det här är omöjligt. Det här är farligt. Så här kan det inte vara. Det måste vara på ett speciellt sätt. Det ska vara så och så och så. Man måste ha papper på det här. Med underskrift och stämpel. När ni börjar släppa allt det här och kan leva era liv i tillit och kärlek istället, så kommer ni också att öppna upp nya möjligheter. Därför att när ni börjar lita på er själva och varandra, så kommer det att frigöra så enormt mycket kraft och energi i er. Ni kommer inte längre behöva kontrollera varandra. Tänk er vilken enorm potential som frigörs i mänskligheten då. Tänk er hur mycket arbete som utförs på jorden idag som är kopplat till kontroll och maktutövning. Hur många människor på jorden är inte sysselsatta idag med att räkna pengar? Och köpa och sälja pengar. Och skyffla papper. Och administrera. Tänk er när all den här kraften frigörs till någonting kreativt och någonting positivt för mänskligheten. När vi inte behöver det längre. Vi tillsammans. Ni och jag i enhet. När ni inte längre behöver spara, magasinera, alla har ett par skridskor var. Och en hjälm och en bilstol och skidor och 41 andra saker i era enorma förråd. När ni kan släppa fritt det här och säga okej, nu lägger vi allting tillsammans och så tar vi det vad vi behöver. Vi lånar av varandra. Vi äger allting tillsammans och säger okej, vem behöver skidorna idag? Alla åker väl inte ut och åker långfärdsskidor samtidigt, eller? Nej. Tänk hur mycket nya möjligheter som öppnas upp för er när ni börjar tänka i enhet. Istället för att tänka i separation, mitt och ditt. Och det här är bara början. Det är bara väldigt små exempel jag ger. Det finns egentligen inga gränser för vad ni kan göra. Ni kan skapa matlag. Tänk er att slippa komma hem och laga mat varje dag.
Och ha en stor familj, en stor varm famn att komma till om man vill, där man får varm mat. Och slippa vara ensam om man inte vill det. Om man inte väljer det för att man vill det. Slut på ensamheten, slut på isolationen, slut på misstänksamheten. Det är separationen och isolationen som skapar misstänksamhet. När människor är tillsammans och samarbetar och öppnar upp sina hjärtan, då finns det inget utrymme för fördomar, misstänksamhet och ensamhet längre. Det är isoleringen och separationen människor emellan som skapar krig, som skapar konflikter, som skapar rädsla. Förena er, separera er inte. Ni är ju så fantastiska allihopa. Och ni har ju så mycket att ge varandra. Tänk på att varje enskild person har så mycket att ge och kan hjälpa alla andra så mycket. Tänk på att ni har någonting över som ni inte behöver, som ni kan ge till någon annan. Varför ska ni sitta på saker som ni inte har någon användning för, som ligger och skräpar hos er? Eller, ja, varför kan inte de ensamma pensionärerna bli kompis med barnfamiljerna? Tänk vad häftigt för barnen att få fyra farmödrar och mormödrar och farfar och så vidare. Extra farsor och extra brorsor. Och, va? Tänk er vilket paradis, det är ju det barnen vill, det är ju det de drömmer om. Ni vet ju hur små barn är, de går gärna in till grannen och säger hej om de får. Och ber att få en kaka. Men det är ju ni vuxna som hindrar dem genom er rädsla och genom samhällets konventioner. De vill vara enhet med alla, de vill vara kompis med hela kvarteret. Men så är det inte idag. Därför att det är så mycket separation och isolation. Och rädsla. Och alla sitter själva hemma framför dumburken. Och är bästa kompis med dem på TV istället. Istället för att umgås med varandra. Människan har kommit till jorden för att älska. Så att när ni ser själva, när ni börjar tänka, så se, alltså det finns bara möjligheter. Öppna upp ert medvetande och se, börja se möjligheterna. Så kommer ni att se att ingenting är omöjligt. Allting finns som ni egentligen behöver. Ni har redan överflöd. Det är bara det, eftersom alla sitter och håller på sitt, så känns det som att man är fattig. Eftersom alla är så rädda och håller så fast tag i det de har. För alla är så uppbundna av den här bristkänslan. Tänk om jag inte ska få nog. Tänk om det inte ska finnas nog för mig. Och det är inte så konstigt att ni känner så. Eftersom det är en sån värld ni har skapat i brist, där ni måste, tror ni, hålla fast vid det ni har. För att ni är rädda för att ni inte ska tillräckligt imorgon. Skapa istället en värld av överflöd där det alltid finns nog av allting för alla jämnt. Och då kommer också möjligheten för att öppnas upp, att få ännu mer. När ni väl börjar släppa taget och sluta att leva era liv i brist. För det är er egen övertygelse om bristen som skapar bristen i era liv. Och det är när ni börjar våga ge det ni har till andra som överflöd skapas i era liv. Tänk överflöd. Lev överflöd. Så skapar ni också större överflöd i era liv. Det handlar inte om, som många tror, att man bara behöver tänka på en bil tillräckligt länge så kommer man att få den.
Tyvärr så är det inte riktigt så enkelt. Men det är... Man måste jobba djupare än så. Man måste börja jobba med sina grundläggande trosföreställningar. Man måste börja expandera sitt medvetande. För allt det jag har talat med er om ikväll handlar om att ni ska expandera era medvetanden. Och att bli större än livet självt. Det kommer att öppna upp er. Att öppna upp era ögon inför de möjligheter som finns runt omkring er. Och då blir ni sant skapande själar. Som skapar era egna liv. Och som skapar en ny värld. Och det här kan låta som att det alltid är enkelt. Och det är ju det inte. Naturligtvis kommer det här innebära också väldigt stora utmaningar för er. Särskilt under övergången. Det är en sak att vara givmild när man har mycket. Och det är en helt annan sak att vara givmild när man nästan inte har någonting alls. Och det är där den stora lärdomen kommer. Att ge av det man har fast man i princip inte har någonting alls. Det är den största lärdomen av alla. Och när man har uppnått den, då är man en sann mästare. Att våga ha tillit till att det ordnar sig. Att leva i tillit. Att lägga sitt liv i Guds händer. Och följa flödet. Att vara ett med mig och följa flödet. Och låta er föras med. Och säga, jag har tillit till att allt kommer att ordna sig. Jag vet inte om jag kommer att ha mat så det räcker månaden ut. Jag vet inte det. Men jag vet att jag har en hungrig människa här framför mig. Och jag har tillit till att vi tillsammans hittar en lösning. Det är mästerskap. Att ha så stort hjärta. Och den lärdomen är det få människor i den rika delen av världen som har haft turen att få lära sig. Men det är väldigt många i tredje världen, den så kallade fattiga delen av världen, som har haft den turen. Därför att det är en enorm gåva. En mycket, mycket större gåva än vad ni anar. Att lära sig att leva i tillit och glädje fast man inte äger någonting. Och de har väldigt, väldigt mycket att lära er. Att våga släppa taget. Att våga ge av det lilla man har. Och att tänka i enhet och inte i separation. Det är det största man kan lära sig. Och jag tror att det kommer komma tider där ni människor kommer att få den erfarenheten på något sätt. Även ni som befinner er i den rikare delen av världen. Det som kallas den rikare delen av världen. Och att det kommer att bli en gåva. Jag säger inte att det kommer att bli lätt. Men jag säger att även väldigt svåra och smärtsamma erfarenheter bär någonting väldigt, väldigt stort inom sig.
Och att det är genom att tänka enhetstänkande och leva utifrån era hjärtan som ni klarar det här. Tänk, ni är gudomliga varelser. Allting är precis som det ska. Och allting kommer att bli precis så som det ska bli. Ha tillit. Välj att leva era liv utifrån kärlek och överflöd istället för brist och separation. Övergången till den nya andliga tidsåldern innebär födelsen av den nya människan som lever i kärlek och enhet. Fira det. Fira er själva. Det är en stor händelse. Det är en stor händelse i mänsklighetens historia och i hela kosmos historia. Ni ska veta att ni har alla ögon på er, alla själar från alla otaliga medvetna planeter och galaxer runt omkring er, iakttar er och det som händer just nu. Både av de som kommer på besök och av de som stannar kvar på sina planeter som har förmågan att se vad som sker på jorden. Och att de är alla med er och stödjer er i den här processen. Det som håller på att ske på jorden är någonting stort. Övergången till den nya tidsåldern innebär föreningen mellan anden och materien i en stor kosmisk orgasm. Anden och materien, det är den kvinnliga och den manliga energin som förenas, smälter samman och blir någonting ännu större och ännu mer fantastiskt. Det är den röda energin från jordens inre som kommer att komma upp genom jordens portar till ytan och förenas med den manliga kosmiska energin som kommer då från den yttre delen av kosmos och förenas tillsammans till den ljusrosa energin, den ljusrosa kärleksenergin. Och det är den energin som kommer att höja jorden och mänskligheten in i den nya andliga tidsåldern. Och det kommer att skapa nya förmågor hos människorna. Det är en ny värld som kommer att uppstå med nya möjligheter. Det innebär att era mediala förmågor kommer att öppnas upp. Er förmåga till telepati. Energisammansättningen på jorden kommer att förändras, vilket också gör att djur och natur påverkas. Vissa djurarter kommer att dö ut, nya kommer att tillkomma. Växtligheten kommer att förändras på jorden. Klimatet, som jag sa tidigare, kommer att förändras. Det kommer att bli lättare för människor att nå ännu högre medvetandenivåer, det vill säga att nå det vi kallar för upplysning än tidigare, mycket snabbare än tidigare. Ni har en enorm skjuts i er andliga utvecklingsprocess just nu genom de här energierna som strömmar in, som påverkar era medvetandetillstånd och höjer era energinivåer och gör att ni öppnar upp er för det nya som kommer. Men ni måste arbeta aktivt med det också. Men det möjliggör väldigt stora förändringar hos er. Det kommer att bli lättare för mänskligheten att leva utan mat. Ni kommer att ha mindre behov av mat, mindre behov av sömn. Det kommer att bli lättare för människor att lära sig att levitera än tidigare. Tyngdlagen kommer inte
var på samma sätt som tidigare. Det kommer fortfarande finnas en tyngdlag på jorden, men det kommer alltså inte vara lika kraftigt som den är idag. Det vill säga, det är väldigt mycket saker som människor tar för givet. Det vill säga saker och ting som inte går att rubba. Naturlagar som det kallas för, som kommer att förändras. Hela er verklighetsuppfattning av vad som är verklighet kommer att förändras. Ni kommer att lära er att göra astralresor. Att kontakta döda, era döda anhöriga till exempel. Och andra själar. Era andliga guider och hjälpare i andra dimensioner. Mästare. Naturväsen i naturen. Och ni kommer också ha möjlighet då att öppna upp er inför kontakt med själar från andra civilisationer som vill tala med er och vägleda er. Det är alltså helt fantastiska möjligheter som öppnar upp sig. Och ni kommer också att kunna använda er av energin i jordens inre för att skapa en bättre värld. Och energin som kommer från utifrån, från kosmos. Och den föreningen av energier, den kvinnliga och manliga energin i förening. För att hela er själva och andra människor. För att höja era medvetande tillstånd. Ni kommer att höja er potens. Ni kommer att höja er fertilitet. Ni kommer att få mindre smärtsamma barnafödslar. Ni kommer att vara mer friska. Uppleva större glädje i era liv. Ni kommer att kunna använda er av energin för att skapa så kallad fri energi på jorden som kan ersätta elektriciteten. Eftersom elektriciteten är inte energimässigt i överensstämmelse med den nya energihöjning som håller på att ske. Så den kommer inte längre att kunna fungera på jorden i längden. Inte heller ert internet, era mobiltelefoner och alla de andra, all den annan högteknologiska utrustning som ni har på jorden. Den är helt enkelt inte kompatibel med de energiförändringar som sker på jorden. Så ni kommer att behöva skapa nya system. Men det kommer inte att vara något problem. Det kommer att skapas möjligheter för det. Det är inte ens säkert att ni kommer vilja ha mobiltelefoner längre. När ni blir telepatiska. Det här är naturligtvis en successiv process som kommer att ske. Men det kommer att ske väldigt stora förändringar vid övergången. Var så säkra på det. Det jag skulle vilja ge er en tanke som ni kan ta med er hem idag och fundera på. Det är människans grundläggande värde och vad det egentligen är och utgår ifrån. Ni lever i en värld där människan bedöms utifrån hennes utseende, prestation, plats i hierarkin, kön, ålder och så vidare och så vidare och så vidare. Det här är naturligtvis en illusion. Eftersom ni är alla, varenda en av er som lever på den här jorden, gudomliga varelser. Och ni bär alla på potentialen till ljusspridandet inom er.
Och jag skulle vilja be er att var ni än befinner er och vad ni än gör och vem ni än möter. När ni möter en uteliggare på gatan. Eller när ni möter en väldigt bråkig och fientlig tonåring på bussen. Eller en väldigt aggressiv och hatisk människa som står och viftar med ett vapen i TV. Så vill jag att ni ska minnas det här. Ni är alla lika. Ni är alla gudomliga. Och ni har någonting att lära av alla andra människor ni möter i era liv. Alla människor ni möter är era lärare. Och var ödmjuka inför det. Jag skulle vilja avsluta med att säga att när ni känner er villrådiga, när ni inte vet vilken väg ni ska gå, när ni känner att nu orkar jag inte mer, eller ni bara skulle vilja ha lite tröst och vägledning, så be mig komma. För jag finns alltid där för er. Jag lämnar er aldrig. Och jag älskar er ovillkorligen. Mitt älskade människobarn.